Hej och välkomna till ett nytt program av 3S. Det är V86 som gäller nu. Den här veckan är det Visbytravet som kör sin årliga V86-omgång. Vi har en jackpot med 5 miljoner extra i potten och som expert har vi från travronden spelare Anton Stöckel. Tjena Anton! Hallå Fredrik. Tjena, tjena. Är du nere på Gotland? Nej, jag är ju inte det. Man är ju gärna det den här dagen. Jäkligt trevlig dag faktiskt. Och Visbytravet måste jag säga en trevlig travbana att vara på också. Så att, lite synd att man inte är på plats. Jag tycker det verkar som att många av de här lite halvmindre tävlingsdagarna på sommaren nu har haft bra drag på publikplats och sådär också. Och Visby är en sån bana som brukar ha bra tryck. Ja, det verkar som det. Och Visby har ju den här i första sväng där de brukar ha sin drive-in där det alltid brukar stå fullt med bilar. Så det är kul att se hur många som åker dit idag. Det var bra drag förra året i alla fall. Hur tycker du omgången ser ut då, förutom att det är jackpot och bra sådär? Hur ser den ut? Ja, lite småöppen tycker jag. Det är kul allmänt i Visby i och med att det ofta blir ganska tuff körning. Det är ju gynnsamt att vara med i främre träffen och det är många som vill ta vara på det. Så att, ja, det är inte många som får mycket gratis eller när de kommer dit. Jag tycker Visby kör ofta, väldigt ofta sina tävlingar på lunchen och sådär också. Det är mycket Visbyhästar med såklart där. Så att de som har följt lunchtävlingar mycket under sommaren här, de har nog en liten fördel. Verkligen, verkligen. Du, ska vi köra igång med vår första rubrik? Det är spiken. Ja, vår första rubrik är alltså spiken. Omgångens bästa spik, Anton. Vart hittar vi den? Ja, men den hittar vi i den andra avdelningen i nummer 1, Mark and Gato från Daniel Redéns stall. Hästen kom ut, visade väldigt fin kapacitet. De två gångerna där när han förlorade så har det varit mot Terror Hills. Kapabelt sto hos Björn Goop och sen mot Isco Am. I årsdebuten som det var ett par månader sedan så var han inte som bäst. Och efter det så har han fått träna på och blivit kastrerad inför den här starten. Han har hög kapacitet och märker ut sig en del i det här och från spår 1 så bör han också hitta till tät tillsammans med Örjan Kihlström. Han har ju inte varit, kollar man på de voltstartsloppen han har gjort så har det inte varit det här att han har flugit ut, men kollar man sen näst senast på Solvallan när han har spår 1 så frontar han ganska enkelt där. Och det finns nog den där rappheten om bara Örjan begär den av honom. Så att det ska vara spets och slut som vi ser Spets brukar vara en bra position i Visby, så att Redén och Kihlström och ledning och Visby, det låter ju som att det borde vara bra chans där. Vi spikar ett Mark and Gato, alltså i B86-2. Ja, då har vi alltså spiken klar och det är dags att hitta lite skrällar. Anton, omgångens skrällopp som vi kallar det. Vart har vi det? Vi behöver bara bläddra ett lopp framåt faktiskt till V86-3. Där ser vi att André Eklund tillsammans med fem Ankel Silvio är storfavoriter. Det kan väl inte riktigt köpa och det blir väl en liten mini-chas på Ankel Silvio nästan. Och det gör ju också att bakom honom så är det väldigt öppet också. Är det mest för att han är för mycket spelad eller är det liksom överskattad och inte kanske har så toppchans heller eller? Alltså så här ser man på de loppen han har gjort så han har gjort det bra. Det har däremot inte varit det tuffaste motståndet han har mött. Det är väl kanske inte det tuffaste idag heller. Men jag skulle ändå säga att närmare 60% som han är spelad till är klart i överkant. Det gör ju också att vi har en hel del drag där bakom som vi förhoppningsvis kan ta betalt på. Det är kort distans och bil på 5 och sådär. Räknar de allra flesta med att det bara ska bli ledning tror du? Jag tänker på att han är så väldigt stor favorit där. Ja, det är nog så. Och riktigt så enkelt blir det nog inte för honom heller. Och sen är det klart att de här två ettorna i raden drar ju också sina streck. Men så vill jag varna för nummer 3, Global Certificate, som har gjort det väldigt bra. Just nu bara spelad till runt 3%. Och man säger att det är en överskattning av Ankel Silvios chans, så är det en underskattning på 3, Global Certificate.
Har nog fler att bjuda på. Det var ändå ett skrällopp här, så man lär ta några streck. Ja, precis. Mattias Djuse åker över med ett gäng hästar och i den här avdelningen så har han 11 Global Sea Lucky. Också gjort det bra, har kapacitet, spår 11. Kanske inte det enklaste över kort distans på Visbytravet, men samtidigt också lågt spelad och det kan nog komma att bli tempo i det här loppet. Omgångens skrällopp alltså, V863. Hur många streck tycker jag att man ska dra till med? Fem, sex stycken kanske. Och så missar man inte de två som vi har nämnt. Ja. 5-6 streck och man glömmer inte 3 Global Certificate och 11 Global Sea Lucky alltså. Bra, skrälloppet klart. Nu går vi vidare till chaset. Yes, då har vi alltså spiken klar. Vi har hittat skrälloppet. Nu är det dags att chasa. Anton, vilken häst chasar vi den här veckan? Vi pratar ju precis om Mattias Djuse och det är en Mattias Djuse-häst som vi kommer att chasa den här veckan. Det handlar om nummer 11 Global Classified i V86.5. Det är en spårtrappa det här loppet och kollar man lite närmare då på vad hästen har tjänat så ser vi till exempel att nummer 7 Green Hills Rocco och nummer 8 Rob the Bank, de har tjänat egentligen precis lika mycket som 11 Global Classified har gjort. Men helt olika spår. Sen har jag varit inne på det här, vi hoppas på lite tur i V86.3, att det blir överpace så att Mattias kan komma in i matchen med Global Sea Lucky. Här är det lite tvärtom, skulle man nästan kunna säga. Det är ju svårt på Visby, komma in från de där lägena. Många häst med i loppet, det måste stämma lite. Har ett lopp i kroppen, ska ha gått framåt till det här. Men 22% kan vi nog ändå inte riktigt köpa på Global Classified. Nej, härligt. Som du sa, svårt att komma in från dåliga lägen i Visby. Har du någon liten fin skräll att bjuda på här från ett kanske bättre läge? Ja, om vi snackar dåliga lägen kan vi ju då dra till en bra läge istället. Och det är ju nummer 2, Impressive Sisu, som gjorde det bra inledningsvis av karriären. Sen stämde det inte riktigt för honom. Han har fått ett lopp i kroppen här nu. Var väl inte som bäst där kanske, men förhoppningsvis ska det ha skjutit fram formen. Petri Salmela hoppas på det, vi hoppas på det. Startsnabb bör sitta i ledningen. 7% läste vi och det tar vi tacksamt och sträcker. Jag gillar också de här hästarna som kanske inte har gjort så många starter. Framförallt när det är sån här spårtrappa. Det är en häst som det känns ju, en nybliven 4-åring här som har mycket pengar kvar att tjäna. Så att, perfekt med en spårtrappa där och få bra läge. Du, det var det. Jag tänkte köra en sammanfattning här. Jackpot ikväll, glöm inte det. Omgångens bästa spik hittade vi i nummer 1, Macchian De Gato i V86.2. Skrälloppet, vi garderar V86.3. Ta 5-6 hästar och glömmer inte nummer 3 Global Certificate och 11 Global Sea Lucky. Chaset 11 Global Classified V865. Svårt läge där att komma till, överspelad. Anton nämner att nummer 2 Impressive Sisu istället är lite mer intressant, att man har ett perfekt läge.